Gud, nu får jag säga prestationsångest. Du nej, jävligt imponerande. Fick det en gång. Men min sambo vill sällan klia mig. Jag får typ tvinga honom. Jag bara lite till, lite till. Han bara nej, jag orkar inte. Bara vadå orkar inte? Jag får muta min kille. Ja, man får göra det typ. Du kan ta bort armarna om du vill. Perfekt. Ja, jag älskar det.
Borsta. Nej men alltså, så skönt. Jag har lite tofor där nere. Alltså, det, jag älskar när någon rör mitt hår typ. Du har väldigt långt och fint hår. Kanske ska jag vrida lite så kan de höra lite bättre.
försvann ur bild nästan.
nästa video.